I min uppväxt på 50-talet så var det över 300 inbyggare. Nu cirka 130. Särskilt när du är så få inbyggare så är kyrkan en väldigt viktig samlingsplats där alla är välkomna. I sorg och glädje. Visst där är något efter döden så jag tror att där är ett eller annat. Så det närmaste jag kan komma det är att sammanlikna det med det du upplever när du drömmer. Där du möter igen folk som har dött för länge sedan på ett eller annat slags underlig nivå. Nu är jag pensionist. Det syns jag är helt fantastiskt. Så nu står jag upp i rimelig god tid, lagar med frukost, matar sauerna. Och så må jag pröva att ha det lite i form och gå en tur. Vi har två kyrkor i socknen. Vi har Norddal kyrka och så har vi Sylte kyrka på andra sidan av fjorden i Valdal. Här är vi närt knytt till varandra. Vi har söndagsskola och där är barnekos. Gå till Valdal nu på möte. På bokmål är ju menighetsrådsmöte, men här heter det socknaråd. Möte har vi annan kvart gång i Valdal och i Ätsdal. Vi har cirka 6 möten i året. Det är få platser du ger det så, efter min mening, du har en så stor samfundsinsats. Den norska kyrkan är ju väldigt demokratisk uppbyggt. Alla medlemmar kan delta i valg, alle kan stille til valg, og alle kan komme med meninger.